Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Trafikmagasinet från Falun. Hör du grabben, nu är du väl ändå ute och cyklar lite grann. Okej. Trafikmagasinet, det var länge sedan. Kommer du ihåg det överhuvudtaget? Ja, jag kommer ihåg. Vad ska programmet handla om då? Ja, det här är inte Trafikmagasinet. Det här kan vi kalla kanske för, vi står utanför ett garage. Varför inte? Perstads garage eller? Perstad och Perstad kanske? Perstad och Perstad. Och det ska handla om bilar. Och vi befinner oss ju i Florida, alltså varför inte börja med? Amerikanska bilar. Där satt den. Bilsalongen i Detroit brukar helt domineras av Ford, GM och Chrysler, men inte så mycket i år. Kia Stinger, som designats i Tyskland, blev en riktig head-turner. Med sleek design i klass med Lexus och Jaguar och en turbosexa på 370 hästar tar det bara 5 sekunder till 100. Och håll i er, det mest överraskande, Stinger är bakhjulsdriven. Status tyskarna Audi, BMW och Mercedes har all anledning att se upp för Kia Stinger. Utvecklad på Nürburgring är den inte bara snabb och har fina vägegenskaper. Den är också ovanligt snygg för att vara en femdörrars kupé, eller hur? Audi Q8 sticker ut på flera sätt. Dels är den över 5 meter lång och designen sägs inspirerad av rymdskepp, snygg eller ja... Kanske, den är i varje fall annorlunda för att vara en Audi. Laddhybriden kommer med en 3 liters bensinmotor på 333 hästar och en elmotor som utvecklar ytterligare 136. Men vi får vänta ända till 2018 innan den här jättesuven rullar in på svenska vägar. Motorsportsäsongen har ju knappt börjat, men hos de olika teamen har man jobbat hårt för att bli klara i tid. På Daytona Raceway i Florida testade Porsche-teamet med 6 fabriksförare nya 911 RSR. Och vi bjuder på ett smakprov från Daytona och Porsche-stallet. Find out the final configuration that we want to race with. It's one of the first time we can have the car in, against our competitors. I think we got everything what we could expect for the 24 hours. This is positive. The race at night will be cold as well. Mixed conditions is always good, you know. We are here to gather experience for the race. Collecting a lot of new data with a new car because it's quite different to the old one, and we need a good reference for a starting point for the 24 at Daytona. Jag har träffat Christer Pettersson ifrån Jönköping. Du har jobbat med bilar hela ditt liv. Ja, i stort sett i alla fall. Håll på med mekat. Jag jobbade här i USA som bilmekaniker nästan ett år. Och sen har jag på att ta hem bilar och ja, sen har jag jobbat som lastbilschaufför i de flesta år. Ta hem bilar säger du. Det har du gjort många och många fina bilar. Vilken är den senaste? Den senaste var en Ford 58, en Skyliner. Tog hem i våras, alltså 2016. Vad är det för årsmodell? En 58, som var mycket fint skick. Är det svårt att få tag i sådana? Mycket svårt. Och får du tag i dem så är det väldigt dyra. Mm. Oh. Annars är det inga problem. Har du pengar kan betala får du tag i dem. Mm. Så enkelt är det. En av de finaste bilarna jag tagit hem, det var den första. Och det var en Cadillac 69, en metallic blå. Härlig bil med en vit topp. Den bilen hjälpte du att ta hem? Ja, det gjorde jag. Men jag kan inte ihåg när det var, men det måste ha varit många, många år sedan. Det var många år sedan. Det är nästan som man kan säga att det var bättre förr kanske. Absolut, tycker jag. Står ni och snackar om gamla tiden nu igen? Ja, det är fint. Ja, med det där skägget så platsar du nästan i det här gänget, eller vad ja, säger du? Absolut, tycker jag. Precis. Ja, gamla tider, nu är det nya tider. Vad gillar du för amerikanare? Vad skulle du ta hem till Sverige om du kunde plocka ut någon? Ja, jag fick välja en jänkare själv. Skulle vara en 1968 Dodge Coronet 440 Superbee. Ja, det är ingen rolig bil det. Absolut inte. Har du tagit hem någon sån? Aldrig. Jag har en kompis som har haft det. Mm. Så det är ingen rolig bil. Vi kan nästan säga att han har bilsmak. Ja, tycker jag. Absolut. Ja, så ska vi bjuda på lite bilnyheter. Ja, Golf ligger ju etta som mest sålde bilen på listan.
Golf är en bästsäljare och har varit i många år. Och du pratade om Trafikmagasinet förut och vi ska bjuda på några bilder när vi provkörde den allra första Golfen och de andra bilarna i samma klass. Och det här känns som snudd på Antikrundan och det är det också för det är 40 år sedan. Ja, förra gången då hade vi tre bilar som vettigaste köp, idag bara en. Volkswagen Golf, är den så ensam, Christer? Det är ingen tvekan om att Golfen är segrare i den här gruppen. Ja, ska vi ta och titta på summeringen då? Det är Volkswagen Golf, S-modellen här. Välgjord med mycket hög finish. God åtkomlighet i motorrum och lättjobbat chassi. Mycket goda köregenskaper och fin prestanda. Bra utformning av interiör och instrumentering är stora plus, liksom även den goda sikten. Minus för dåligt bagageutrymme, minst i klassen. Högt andrahandsvärde. Därmed är det bara att stänga biltestavdelningen och lämna över till Carl Ingemar. Men vi har ytterligare 20 bilar som vi ska granska och i vårt nästa program så ska det handla om mellanklassen. Och där finns mycket intressant, det kan jag avslöja redan nu. Veckans fullpoängare, ja, den går till polisen i Kanada som har hittat på ett nytt sätt att bestraffa rattfyllon. Ja, det handlar inte om waterboarding precis, utan en helt annan form av tortyr. På väg till polishuset spelar man nämligen låtar från rockbandet Nickelback på högsta volym. Det är nog straff, antar jag, eller vad säger du? Ja, en del av deras låtar är bra, men jag kan nog tro att för en del är det också tortyr. Ett nytt avsnitt av det här programmet ser ni snart igen. Programmet som heter Perstad och... Perstad. Så ska vi väl dela ut... En gång till. Så ska vi dela ut en 5-1 och den här veckans fullpoängare, den går till polisen i Kanada. Ja, det handlar inte om waterboarding längre, utan en helt annan... Längre, man hade det förut alltså. Fan. Är det något du vill berätta om? Kan du utveckla det lite närmare? Ja, men sketet piss kör de. Waterboarding i Kanada alltså? Ja. Vi tar från början. Ja.